Är det ett go? Och är det den kameran? Tja, jag heter Lyra och jag ska rata lite bars i Gatuslang Bars. Let's go. Jag är 19, stickbre, kylig, kallar mig vinter, skiter i vad du tycker, kan ni bry mig mindre? Du har gjort det här längre, men du är 10 år sämre. Du har varit 10 år i gamet, jag har varit 10 år i Sverige. Åh fan, den här känner jag igen. Jag tycker den är jättebra. Det är liksom rim som inte riktigt rimmar. Är det Jealousy? Ska jag svara på det? Eller? Ja, va? Ska du inte det? Nej. Ja, nej, men vad, det kan ju... du tror att det är Jealousy? Ja. Nej, eller så är Imenella. Hur gammal? Personen säger att de är 19. Ja. Ja, då är det inte Imenella. Då är det väl Jealousy. Ja. Ja. Det är Jealousy. Det är din tystnad. Ja, men förlåt. Ja, men det var, du bara stirrar ut mig. Men om du kände som att du verkligen fattade att det var Jealousy. Ja, och så tänkte jag så här, är det Jealousy? Jag tänkte att jag skulle hålla det och så bara... Det blir jättekonstigt att bara ignorera en fråga. Ja. Ja, men det är skitbra. Ja. Vad tänker du om barsen då? Jag tycker det här är 5. 5 av 5. 5 av 5? 4 av 5. Okej, 4 av 5. Nej, jag ah! Det är svårt. Det är svårt när man inte har... riktigt kolla på de andra. Vi får se. Vi får se vart det här går. 5 av 5 måste ju vara det bästa du någonsin har hört. Jo, det är ju inte heller. Så att, okej. Okay. Klipp det. Det är svårt att rata bars. Det är lättare att skriva bars. Än att rata bars. Tänk på det där hemma. Okej, men efter lite consideration så ger jag den ändå en 4. Den är fan värd en 4. Tänd alla ljus så alla vaknar och kan ge mig allt. Pengar, positiv och en massa tjack. Feta gussar, ny bil och en nöjespark så jag lever mitt liv, motherfuck, allt. Det här är en Silvana. Och det här tycker jag är en av hennes bättre. Den här låten är jävligt fet. Ja, nej fan, 4 av 5. Massa tjack där också då. Ja, men liksom snacka om vad du vill. Tala inifrån. Om du vill göra massa tjack, gör massa tjack. Liksom. Det är ändå din... Du ska rappa om vad du vill, tycker jag. Tänd alla ljus, Silvana. Vad var för betyget? 4 av 5. Ja. Så 2-4. Jag är snäll idag, men jag är också ärlig. Alltså, varför ska man vara dum bara för att? Ha kul på vägen är min ständiga drivkraft. Från morgon till midnatt finns inget som liknar. Det jag gör tills jag dör och jag hör inga klockslag. Reser runt i världen, kopplar av och mår tjockt bra. Kul på vägen är min ständiga drivkraft från morgon till midnatt. Det gillar jag. Jag gillar när man bryter upp, när man rimmar flera gånger i en bar. Det jag gör tills jag dör och jag hör inga klockslag. Den är mysig. Den här får en 3. Men vem kan det vara? Vem kan det vara? Ständiga drivkraft. Han har nästan samma namn som den killen som står på filmen här. Det ligger till ett till. Ja, är det Petter? Yes. Ja, vänta. Är det på hans senaste platta? Ja, eller om det är den inte. Kul på vägen. Ja. Petter. Ja, fan. Big up Petter.
Var det alla, va? Det var alla. Big up. Applåd. Ja, nu kör vi en tur då. Vem det är och vad det finns som kommer liksom efter. Vad man kan hitta din musik. Eller vad man hittade på TV4. Ja, visst. Okej. Jag är Lyra. Ni hittar mig på Spotify och Lyra Lyrics på Instagram. Ni kan också checka mig i TV4 Play som drottning Fredrika. Ses där. Hur vet du det? Fan, det här gick ju inte bra. Alltså, jag vet inte.